uppdagats att Karin Boye var från Göteborg. Så här kommer en av hennes mest kända dikter som den förmodligen lät om den hade lästs av henne själv. Vi vill passa på att informera om att kvinnan i filmen inte är Karin Boye, utan en helt annan kvinna som föreställer Karin Boye och som heter Ellen Lindström. Det är därför filmen heter Ellen Lindström är Karin Boye istället för Karin Boye utropstecken eller Karin Boye är Karin Boye, vilket kanske vore både förvirrande och övertydligt. Och ja, den här rösten tillhör mig, Ellen Lindström. Jag verkar göra allt på den här kanalen nu för tiden. Ja, visst gjorde det ont när knappar brister, Anna. Varför skulle Anna annars våren tveka, Anna? Varför Anna skulle lä all vår ena hyta längtan än att bindas i det görfrusna bitterbleka? Alget våla knappen i illa goa vinterna. Vad är det för görkäck god gubbe som fäpplar och dabbar? Ja, visst jolar det ont när knappar brister. Ena och för det tetiga som knör och bröt